Det är viktigt att du som student utvecklar ett källkritiskt förhållningssätt och kan värdera och kritiskt tolka källor och publikationer som du kommer i kontakt med. Att kritiskt granska en källa är ett sätt för dig att bilda en uppfattning om en källas trovärdighet, syfte och ursprung. Du använder dagligen, medvetet eller omedvetet, källor för att skapa en uppfattning om olika händelser och företeelser. Kom ihåg att alla källor har en avsändare och ett budskap. Detta gäller oavsett om källan är i tryckt eller digital form. Här följer ett antal frågor och påståenden som du kan använda i din källkritiska granskning, men tänk på att alla frågor inte är relevanta för alla typer av källor och publikationer. Vem är det som förmedlar informationen? Vem är författare? Är det en forskare, en journalist eller saknas det information om författare? Är det en välkänd författare inom sitt område? Vad mer har författaren publicerat och nämns författaren i andra publikationer? Vem är upphovsman? Är det en institution, en myndighet, en organisation eller en privatperson? Om det är en webbsida så försök att analysera URLen webbadressen. Kan du tyda ut domännamn och landskod och få information om upphovsmannen. Om det är ett förlag som är utgivare, är det känt för utgivning inom området vilken typ av förlag är det? Ett universitetsförlag eller ett kommersiellt inriktat förlag? Vilket syfte har källan? Är det att informera, debattera, provocera, presentera forskning, fakta eller åsikter, underhålla och så vidare? Vem eller vilka är det som är källan, publikationens målgrupp? Är det till exempel en vetenskaplig text eller en populärvetenskaplig text? Dessa texttyper vänder sig till olika målgrupper och en forskare kan publicera sig i båda publikationstyperna. Välj dina källor utifrån ditt aktuella informationsbehov. Ibland behöver du underlag till en debattartikel och ibland litteratur till bakgrunden i en uppsats. I vilken utsträckning är innehållet trovärdigt och korrekt? För att bedöma det spelar din egen erfarenhet och kunskap in samt kännedom om källans, publikationens, anseende en viktig roll. Fråga dig vems intressen källan företräder. Är innehållet formulerat på ett objektivt eller subjektivt sätt? Innehåller materialet fakta eller är det upphovsmannens egna åsikter som förs fram? Är faktauppgifterna korrekta? Finns det motstridig information från andra källor och hur trovärdig är i så fall den motstridiga informationen? Om materialet lämnar referenser till andra källor för faktauppgifter, gå vidare till primärkällan för att kontrollera uppgifterna. Finns det referenser och litteraturförteckning? De referenser som anges i texten talar om vilken forskning författaren har valt att förhålla sig till. Det kan handla både om forskning som författaren är kritisk till och forskning som författaren stödjer sig på i sina egna resonemang. Kontrollera också om publikationen är granskad och kontrollerad i ett vetenskapligt sammanhang. När sammanställdes och publicerades materialet? Är innehållet aktuellt eller kan det finnas nyare rön forskning? Är materialet begränsat till en viss tidsperiod? Kan faktauppgifterna vara föråldrade? Kan det finnas nyare upplagor i publikationen? Kontrollera utgivningsår. Och slutligen, vilken relevans, användbarhet har materialet för dig? Är informationen och publikationstypen relevant för dig och ditt informationsbehov? En källa kan bedömas vara tillförlitlig av två olika personer men kanske bara den ena av dem anser den vara relevant utifrån sitt perspektiv. Sammanfattningsvis så kan du alltid i källkritiska sammanhang ställa dig frågan Vem säger vad till vem i vilket syfte och när?